Jag måste vara i skogen varje dag. Jag går, när jag kan så går jag varje dag oavsett väderlek. Och som jägare och naturmänniska så är det fantastiskt. Och så kommer man på bra grejer när man går, tycker jag. Att jag skulle få chansen att ge form åt något glas, det hade jag kanske inte trott. Men jag förmodar att det jag fastnade för var hantverket. Det som är så fascinerande, att man kan blåsa upp en grej som man kan dricka ur. De som blåser, alltså, det är fascinerande att det faktiskt växer ut ur deras mun. Men sen har jag förstått att den här interaktionen mellan den som blåser och formgivaren, det är ett fascinerande möte. Och när man kan överföra den här tanken till en annan människa och så får det gjort, då kanske det öppnar sig för något nytt som kommer när det händer saker i glaset. Det är som en organism som plötsligt fryser. Men hur ser det ut då? Berätta.